Monster Turtles och välkommen till min single play let's play. Så ja, vi gör en värld som heter Let's Play. Let's Play. Ja. Och nu har 1.6 kommit och ja, så i princip allt som kommit i 1.6 är typ för mycket för att säga. Men det största ändringen är ju hästar i alla fall. Och åsnor och sånt. Trams. Ja. Jag har inte haft tillgång till min dator på 5 dagar. Det är därför jag inte kunnat ha min server öppen eller lägga ut några videos. Men i alla fall, här kommer en video. Och jag måste börja spela in 20, ser vi. Där är min djungel. Vart ska jag bo? Jag ska bo i den här skogen. Så ifall jag dör och inte har en säng så spar ni ändå nära den. Det är lite trö. Tycker vi går in i den där djungeln, så ifall det finns en djungeltempel, skulle vara grymt. Eller ifall det finns typ hästar, skulle vara coolt att hitta en häst, skulle jag stänga in honom tills jag hade en sadel, eller något sånt. Ser ingen häst. När jag körde förut i snapshoten så gjorde jag en creative world och det verkar som de typ inte är så sällsynta, men de spawnas mest i plains, tyckte jag i alla fall. För jag hade så här, jag flög runt i alla biomes och kollade hur mycket hästar det var. Det var mest hästar vad heter det, plains. Ah! Vad är jag för svårighetsgrad? Okej. Peaceful. Det är perfekt. Köp normal för att kara. För att jag är viking. Nej, jag trodde det var en häst, men det var en ko. Jävla ko. Om du lurar mig en gång till. Döda dig en gång till. Ko. Dö. Tack. Oh, läder. Jag vet inte hur man craftar en sadel. Så jag ska inte säga något. Får kolla upp det. I alla fall. Så. Ja. Vi jagar kor. Jag hoppas det är kul att se på. Om det inte är det så. Det är synd för dig. Okej, så jag tror jag ska hugga lite mer trä och sen ska jag fixa... Jag har ingen aning om vad jag ska fixa. Jag kan göra en sugarcane farm. Jättestor. Det ska jag göra sen. Åh, en geting bredvid mig. Kolla när jag spelar. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag gör en crafting table, sticks. Sen fixar vi en pickaxe. Och lite sten. Ja, jag ska försöka göra en let's play om dagen. Ifall jag inte klarar det så kommer jag i alla fall en varannan dag. För jag känner så här, jag har inte lagt ut en video på aslänge så.
Och jag har liksom över 1000 subs, så ni förtjänar liksom mer videos än vad jag vanligtvis lägger ut. Jag lägger knappt ut videos alls. Det är cool. Då har jag... Tack! Dog ju inte. Så jag ska försöka lägga ut mer videos. Det har jag sagt jättelänge nu, men nu menar jag det på riktigt. Vi grillar med... Först ska vi grilla... Så. Nu har jag inte Optifine heller, så nu kanske laggar, men jag tror inte det. Eller har jag Optifine? Det finns nog inte än. Jag vet ju inte. Jag vet inte ens när. Åh, fett coolt. Alltså jag kan typ ingenting om 1.6 för, ja. Jag har inte orkat läsa på. Men jag förstår ju liksom basicsen. Jävla fyra hög. Inte längre. Jag vill hitta en häst. Rider runt på en häst som har diamond armor, som man själv ser en bow, så bara rider man runt och skjuter mobs hela natten, så skulle vara fett kul. Men det kommer aldrig hända, jag kommer inte klara det. Kokad stek. Oj, lag spike. Jag flyger... Va? Hästar! Det kanske finns där borta. Kom nu ugn, vi ska på äventyr. Komsi, komsi. Du får stanna där och därför du är ful och inga vänner. Kom nu! Till äventyrens land. Jag funderar på att göra alltså lite, spela lite andra spel än bara Minecraft, typ alltså här var några förslag. Jag tänkte spela Black Ops 2 på den här kanalen eller typ några andra PC-spel, typ GTA, jag vet GTA är lite så här typ nördspel, men det är Minecraft också. Men ja, typ Black eller COD, GTA eller något random spel. Ja, ni får skriva i kommentarerna vilket spel ni vill att jag ska spela, så kan jag spela det spelet på min spelkanal. Den här kanalen alltså. Nej, men jävla svarta får det finns överallt. Vänta, va? Har ni vita fram? Fel. Vänta, om man går inuti den, då ser man att den är rakad. Nu ska vi se här. Nej, fan. Jag ska se, inte du. Ja, man såg att den var rakad, kanske ni såg. Fult i alla fall. Tack för din ull. Eller så ska jag bo i de här bergen och bygga värsta asomstaden. Bredvid den här awesome skogen. Ha! Smaka min blomvrede! Dö! Kom igen nu blomman, finish him! Så ja. Så ja. Ja, så. Ja, så. Här ska vi... Det ser ut som någon har typ grävt en gång. Nej, det var kul om den fortsätter. Herobrine har hemsökt min värld. Åh nej. Ja.
Jävligt mycket lag spikes, och varför... Hej, långhuvud zombie! Hur mår du? Hej! Hej Bengt! Hej Bengt! Du är så het! Så het så du brinner! Aj jävlar! Jag är också så het tydligen! Glor på. Nu ska vi bygga vårt hus. Nej, det ska vi inte. Vi ska grilla. Och så gör vi ett craftingbord. Och så gör vi en säng. För att det är ju snart natt. Typ. Det är natt, säger vi. Hej, Bengt, du lever. Kom nu. Ska du dö? Nej, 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 nej. Nej! Stygg Bengt. Tack, tack. Okej, nu ska vi sova. Okej. Det är säkert. Nej, vi kan inte göra en kista. För jag kommer dö. Jag har bara en allmän känsla av att jag kommer dö snart. Men det är säkert inget att oroa sig för. Så skillad som jag är. Viking och gör en yxa. Ja. Jag tror jag snart ska sluta spela in om ett tag. Oh, har de lagt till så här awesomeness? 4 plus 4 attack damage, menar de 2 HP eller 4? Alltså 2 hjärtan eller 4 hjärtan då. Någonting. Förmodligen 2 hjärtan. Jag tror inte du menar 4, det är för bra för ett stone max. Vad fan glor du på? Så ja, jag tror det var allt för det här avsnittet. Kanske lite kort, men pruta på er. Så ja, vi ses imorgon. Ni får ha det så bra. Okej då. Och glöm inte att skriva vilket spel ni vill att jag ska spela förutom Minecraft i kommentarerna. Ni får ha det så bra. Hej då.